Så det 16. Hur många procent är hälften av en femtedel? Ska vi titta först hämt en femtedel. Har vi en femtedel där. Och vi förlänger den med 20. 20 där så får vi 20 hundradelar. Det vill säga 20%. Så hälften av en femtedel är 20%. Det är därmed 2 så får vi 10%. Vill ni göra det med bråktal så en femtedel dividerar med 2 så blir det 2. En femtedel multiplicerar med en halv. Så är det en tiondel. Och det är 10%. Om vi förlänger den med 10, förlänger den med 10 så blir det 10 hundradelar. Det är 10%. Så det är upp till er. Eller ni kan göra på det här sättet också. En femtedel. Det är där med 2. Sen omvandlar ni en femtedel i decimal form. Så 0,2 blir det. Dividerat med 2. Så blir det 0,1 som är en tiondel. Och det är också 10%. Så upp till er. B. 700 delar. Så 700 delar redan. Hälften av den, det här är 7%. Hälften av den, så 7%. Det är där med 2, så har vi 3,5%. Det finns säkert andra sätt att göra, men jag stannar där.